talman, det finns någon sån här lek där man kastar runt saker och man vill bli av med den man får så fort som möjligt i sin famn, så kastar man till en annan. Jag är väl den slimeklumpen eller vad det nu är som de andra kastar runt på olika sätt för att vinna poäng mot varandra. Och det är en roll man kan ha i svensk politik naturligtvis. Vi kan konstatera, herr talman, är att alla allianspartier står här nu och talar om att man vill bilda en alliansregering. Och jag förstår att man vill det. Sen har vi ju då verkligheten som talar för att nu har vi haft hela förra mandatperioden en minoritetsregering. Den här mandatperioden har vi en väldigt svag minoritetsregering. Och sannolikt kommer vi att ha en minoritetsregering även efter nästa val om det är så att den här blockpolitiken är fortsatt cementerad. Invandringspolitiken och integrationspolitiken är ju en sånt område som splittrar alliansen. Annie Lööf har tidigare talat om 40 miljoner invandrare till Sverige. Hon har i något sammanhang sagt att med en alliansregering så får vi en mer generös flyktingpolitik. Det vill säga att vi får en större invandring av asylinvandrare till Sverige. Man föreslår också ökad invandring i sin budget. Men man budgeterar inte för den ökade invandringen. Det vill säga att man anslår inga pengar. Samtidigt så har ju den senaste tidens diskussion, den senaste tidens migrationskaos tydligt visat att just invandring kostar väldigt mycket pengar. Annie Lööfs ekonomisk-politiska talesperson uttalar sig i Dagen, om det var häromdagen eller om det möjligen är idag. Då säger han så här: tanken att beräkna effekten av vad som skulle hända om alla våra förslag blir till verklighet, det öppnar för stora märkligheter i en budget, säger han. Och då undrar jag, varför räknar ni inte på det här? Varför anslår ni inte pengar för den politik som ni bedriver? Tack, Annie Lööf, Centerpartiet, varsågod. Herr talman, jag tycker det är dags att Jimmie Åkesson tar av sig offerkoftan. Den passar inte dig. I olika sammanhang när vi har debatter om regeringsfrågan så ställer sig alltid Jimmie Åkesson med en stor tjock offerkofta och tycker synd om sig själv. Det finns klara och tydliga anledningar till varför politiska partier inte vill samarbeta med dig. Jag vill inte samarbeta med dig och jag vill heller inte samarbeta med Vänsterpartiet. Och det är politiska anledningar som gör att jag inte vill samarbeta mer. Och det måste Jimmie Åkesson faktiskt respektera. Jag har gett tydliga besked om vad Centerpartiet tycker i regeringsfrågan. Vi kommer fälla Stefan Löfven efter nästa val för att vi vill i sann demokratisk ordning få till stånd talmansrunda för att utreda vilken statsministerkandidat som har det största regeringsunderlaget. Jag tycker det är rimligt. Jag har också sagt att jag inte tänker sätta mig i en regering som kräver ett aktivt stöd av Sverigedemokraterna. Och mitt tredje besked har varit att jag vill hålla ihop alliansen. För att en ny stark alliansregering, det är det bästa för Sverige. Som kan genomföra reformer för fler jobb, ökad trygghet och en styrka i alla delar av landet. Till invandringspolitiken. Även där har Centerpartiet varit tydliga. Vi står upp för en reglerad invandring. De som får bifall, som får stanna i det här landet, ska ha möjligheten att snabbt kunna komma i första jobbet, snabbt kunna integreras, få ett bra mottagande. De som får avslag ska helt enkelt lämna. Den andra delen som är viktig handlar ju om att vi ska effektivisera och minska vårt flyktingmottagandekostnader i kommunerna. Där har vi lagt en rad förslag i vår budget som hanterar just detta. En annan del som är viktig, det handlar om, och som skiljer Jimmie Åkesson och mig åt, det finns ju ganska mycket som skiljer inom flyktingpolitiken, men den viktiga delen, det handlar om möjligheten för barn att kunna återförenas med sin mamma och pappa. Och där är vi ett antal allianspartier som tycker att den delen har regeringen gått alldeles för långt. Det skär i hjärtat när jag ser små barn i Aleppo som inte får återse sin mamma och pappa för att det finns politiker i den här riksdagen som har sagt att de ska vara åtskilda. Tack. Jimmie Åkesson, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, tack, herr talman. Jag har full respekt för att Annie Lööf inte vill samarbeta med mig. Det var inte det min fråga handlade om heller. Jag förstår att man inte kanske vill det. Jag skulle helst vilja bestämma allting själv. Men problemet är att verkligheten låter ju inte mig göra det. Och inte heller för Annie Lööfs del. Och det är det som är kärnan i hela regeringsfrågan här. Att inget av de här traditionella blocken, inte ens Annie Lööfs allians, kommer att få egen majoritet. Och hur ska man då förhålla sig? Ja, det är det vi diskuterar. Och då tycker jag att invandringspolitiken är intressant.
Därför att 3 av 4 allianspartier säger att man vill öka invandringen, och Annie Lööf är den som går allra längst i detta. Men samtidigt så säger man att man tänker bilda en regering tillsammans. Och det är klart att då måste man ju också kunna ge besked om vad är det då för invandringspolitik man får. Och det Centerpartiet gör nu, och som min fråga egentligen gäller, det är varför säger ni att ni ska öka invandringen men ni anslår inte pengar för att öka invandringen? Det tycker jag är märkligt. Tack. Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, jag kan ge ett ganska enkelt svar på det. Vi använder oss av de officiella prognoser som Migrationsverket också ger ut, och det är de som vi baserar vår budget på. Det som är en viktig markering här när vi pratar om framtidens migrationspolitik, det är ju att Alliansens 4 partier och regeringen kom överens om den enda migrationspolitiska överenskommelsen hittills förra hösten, för ungefär ett år sedan. Det är en ganska bra grund för framtida samtal inom ramen för Alliansens arbete. Och i vårt valmanifest inför nästa val så kommer det tydligt framgå där vilket som är Alliansens politik. Det som är viktigt för mig, det är att vi står upp för en reglerad invandring, att vi står upp för rätten att söka asyl här, att vi står upp för en human men också ansvarsfull migrationspolitik där vi inte splittrar små barn från sina föräldrar, för det tycker inte jag är värdigt ett land som Sverige. Tack, och därmed är replikskiftet avslutat och vi övergår till nästa ord för repliker till Isabella Lövin.